jag heter Selma och jag är född och uppvuxen i Stockholm. Jag är född i en muslimsk familj. Jag trodde på Gud när jag var liten, när jag växte upp. Men jag var inte praktiserande muslim. Och jag blev praktiserande muslim på gymnasiet. Där blev jag intresserad av att veta mer om den religionen som min familj har. Så jag började studera Koranen och jag gick till moskén under gymnasietiden. Och sen i samband med det så hade jag en religionslärare. Och den här religionsläraren, han sa till oss i klassen, han var en jätteduktig religionslärare, väldigt källkritisk och ödmjuk var han. Så jag vet inte om han var kristen eller något annat, men han sa till oss i klassen: du som är du muslim för att du är född som muslim, alltså i en muslimsk familj, eller är du det för att du har valt dig själv? Och så sa han likadant till de kristna. Och då sa han: du som är kristen, är du, har du valt dig själv eller är du det för att du är född i en kristen familj? Och det fick mig att tänka och fundera på varför jag var muslim. Och då sa jag till Gud att nej, men jag vill inte bara vara det för att min familj är det, utan jag vill vara muslim för att jag har valt det själv. Men och så sa jag: Är det verkligen islam i så fall? Har jag valt det här själv? Eller är det för att jag är född i en muslimsk familj? Men då sa jag till Gud att ja, men led mig på den rätta vägen. Och jag önskade ju att Gud skulle leda mig till islam. Men jag var ju helt öppen för att Gud skulle leda mig till vilken religion som helst. Och jag sa till Gud att om du även vill skicka mig till Kina för att hitta dig, så åker jag till Kina. Och sen åkte jag till USA. Efter två år efter gymnasiet. Och jag var väldigt sökande, hade fortfarande inte hittat Gud. Och jag visste fortfarande inte vilken väg som var den rätta vägen. Så jag var väldigt sökande. Och när jag åkte till USA för att jobba som au pair. Och sen när jag kom fram till USA så gick jag in i en stor, väldigt, väldigt stor bokhandel. För att söka Gud. Och jag tänkte att jag skulle läsa om alla religioner som finns i hela världen. Och den här bokhandeln var ju enorm, med massa böcker om olika religioner. Och jag gick in, såg böckerna och så tänkte jag att jag kommer aldrig att kunna hinna läsa allt det här under min livstid. Jag behöver ju sova, jag behöver äta, jag behöver jobba, det funkar inte. Jag gick ut från bokhandeln och sa till Gud: jag kan inte hitta dig med min egen kraft, utan du får hitta mig. Jag bara liksom gav upp och sa: det här funkar inte, jag kan inte hitta dig. Direkt från bokhandeln gick jag till en bank för att öppna ett bankkonto. Och där vid ett skrivbord så satt en kvinna. Kvinnan var kristen och jag började prata med henne när hon jobbade på banken och skulle hjälpa mig att öppna ett bankkonto. Och lärde känna henne. Vi blev vänner. Och hon tog mig med till kyrkan, till sin kyrka. Och jag började läsa Bibeln i den kyrkan. Och sen gick jag bibelkurs där. Och läste Bibeln för första gången i mitt liv. Och upplevde att det här var det jag sökte efter. Så då valde jag att döpa mig där i USA, i den kyrkan. Och efteråt fick jag veta av den här kvinnan att hon hade en chef som var kristen. Och han hade gett henne fria händer att ta kontakt med sina kunder. Annars fick man ju inte göra så. Hon skulle aldrig ha pratat med mig på det sättet och lärt känna mig ifall inte hon hade de här fria händerna från sin chef. Innan jag döpte mig så var jag väldigt osäker. Alltså jag kände bara att jag ville ha något litet tecken på ifall det här verkligen var det jag skulle göra. Om jag skulle döpa mig eller inte. Om jag verkligen skulle gå hela vägen. Och då så såg jag
precis innan jag bestämde mig såg jag registreringsskylt på bilen framför mig. När jag var på väg till kyrkan med den här kvinnan så såg jag registreringsskylt där det stod NUS. Och då tolkade jag det som nu Selma. För året innan, precis innan jag åkte till USA som au pair, så behövde jag ta körkortet för att få åka till USA. Och då hade jag gjort körkortsprovet kanske 3 eller 4 gånger och jag kände bara, jag fick lite panik och jag behövde verkligen ha körkortet. Och då sa jag till Gud, kan du snälla bara hjälpa mig med det här körkortet? Och då såg jag registreringsskylt framför mig med bil, alltså på bilen där det stod NUS. Och jag tolkade det som nu Selma. Och då fick jag körkortet. Och just NUS kom tillbaka till mig när jag frågade Gud, ska jag verkligen gå den här vägen? Ska jag döpa mig? Och då kom den där registreringsskylten tillbaka igen. Och då, det var ett jättelitet tecken. Det var inte så här, jag har hört att det finns kristna som upplever världens mirakler. Men det gjorde inte jag. Det gick väldigt enkelt till. Och sen döpte jag mig och så åkte jag tillbaka hem till Sverige. När jag kom tillbaka till Sverige så hade jag ju ingen kontakt med någon överhuvudtaget. Så jag liksom bara kastades ut i världen. Jag visste ingenting om att man behövde gå i en kyrka. Jag visste inte ens hur man läste Bibeln. Så jag hade ingen kunskap om någonting. Men jag var starkt troende. Jag hade tagit ett beslut att jag ska vara kristen. Och då var jag kristen. Trots att jag inte visste överhuvudtaget någonting om vad man skulle göra. Men 2 år efter att... Eller jag levde i Sverige i 2 år utan någon gemenskap, någon församling, för jag visste ingenting. Men sen efter 2 år så träffade jag på en pastor och som bjöd mig till hans kyrka. Och det var i Hallunda. Och där började det hända mycket. Där fick jag lära mig hur man läser Bibeln och jag hade många samtal med den pastorn. Jag fick mycket hjälp på olika sätt. Och jag förstod hur viktigt det är att gå till kyrkan, för man behöver den familjen, man behöver stöttning och man behöver bön, man behöver förbön och så. Så där började mitt riktiga liv som kristen, 2 år efter att jag döpte mig. Och det var där jag började släppa fokus på mig själv och börja fokusera på Gud. Efter det så har jag varit i flera olika kyrkor. Jag är väldigt, väldigt bibeltroende. Och det har varit många besvikelser i många kyrkor varför man inte gör så som Bibeln säger att man ska göra. Så jag har varit, jag har gått från kyrka till kyrka och... Men ja, nej, jag vet inte. Jag har insett att ja, man är i en kyrka och sen går man när Gud tycker att, eller man får vara lyhörd till Gud. När Gud anser att man ska gå vidare till en annan kyrka, släppa en destruktiv kyrka, så går man vidare. Så jag har lärt mig mycket på vägen. Alltså, i början var jag väldigt besviken hela tiden. Och sen, nu har jag bara insett att okej, okay, men jag är med Gud. Och sen, jag ska inte ha för stora förväntningar på de kyrkorna som jag hamnar i. Utan jag är den jag är och sen lyssnar jag in Gud. Vill han att jag stannar kvar, då stannar jag kvar. Vill han att jag går vidare till en annan kyrka, då går jag vidare. Utan någon besvikelse eller så. Jag är utbildad lärare. Jag pluggade till lärare 4 år i Jönköping, universitetet där. Och sen har jag jobbat som lärare i 5 år. Och det senaste året så jobbade jag i en skola, i en klass 1. Och där, jag fick sparken därifrån för att jag inte ville säga hen, pronomenet hen om en pojke. Ja, men det hela började med att det var en förälder som kom fram till mig och ville att jag skulle säga hen om sin pojke. Och jag sa att jag inte skulle göra det. Och efter att jag hade jobbat där i kanske 5-6 månader så
tog skolledningen beslutet att säga upp mig. De gav mig betänketid ifall jag ville. De gav mig någon vecka så att tänka på saken ifall jag ville säga hen. Och då tog jag den veckan och tänkte och så sa jag nej till det. Men, och vad är anledningen till att jag inte vill säga hen? Det är ju att jag tror ju att det finns att Gud har skapat oss till man och kvinna. Och att säga hen till ett barn eller till en vuxen också, det är att... Det är att säga till dem att ja, men du är varken pojke eller flicka utan du kan få välja ditt eget kön. Och det är ju fel. Och det är även enligt vetenskapen är det också fel. Det finns inget som heter tredje kön utan det är ju man är antingen man eller kvinna, antingen pojke eller flicka. Så det stod jag fast vid och jag... Under hela den här tiden som jag som skolledningen pratade med mig så jag la aldrig fram Bibeln i mina argument. Det är många som tror att jag la fram Bibeln i mina argument. Det gjorde jag inte. Det finns ingen anledning att lägga fram Bibeln i argumenten till en person som inte ens tror på Bibeln. Det vore ju helt tokigt. Utan jag la fram vetenskap och jag la fram mina egna åsikter kring förvirringen, vad som hände med barnen. Och sen, alltså, personligen hade jag ju Bibeln som hur ska man säga, som varje gång jag tvekade, för självklart tvekade jag ofta, för jag upplevde att nästan hela skolan var emot mig, varför säger du inte hen, sa de till mig. Och när jag tvekade så gick jag tillbaks till Bibeln och Bibeln visade mig gång på gång att men det finns en man och det finns en kvinna, eller det finns man och kvinna, vilket gjorde att jag orkade fortsätta och säga att nej, men jag vill inte säga hen, punkt slut. Och ja, jag tänker att det som hjälpte mig till att förstå också att det verkligen sker en förvirring hos barnet, för jag tror att det är många kristna som tänker så här, men som jag har pratat med också, som tänker att men henne, alltså det kommer inte förvirra barnet. De växer upp och de kommer fatta att de är pojke eller flicka. Men så jag har förstått med tiden att ja, men det måste vara ja, min egen könsförvirring, eller min egen könsdysfori som det heter, från när jag växte upp. Att jag själv var könsdysforisk, om man säger så. Det är att jag kände mig själv som en pojke fast jag var flicka. Och det är på grund av mycket i min barndom som jag har fått gå igenom. Mycket trauma, jag ska inte gå in på detaljer kring det. Och att jag växte upp med mina fyra bröder som jag såg upp till. Det var mina förebilder. Jag hade ingen kvinnlig förebild. Vilket gjorde att jag kände mig mer och mer som en pojke. Jag ville vara en pojke. Och så kom jag från en arabisk kultur. Vilket gjorde att mina föräldrar upphöjde pojkarna lite mer än flickor. Vilket gjorde att jag tyckte att det var väldigt orättvist. Varför ska de ha så många fördelar som inte jag får? Så min könsdysfori har funnits där ända upp i vuxen ålder. Och det som räddade mig, det var att jag gifte mig med min man. Jag har varit gift i 10 år och det är liksom, han är ju väldigt manlig av sig, vilket gjorde att jag kände mig mycket mer kvinnlig. Sen när jag fick mitt barn som jag var gravid med, och själva graviditeten gjorde att jag kände att wow, jag kan bli gravid, jag är kvinna, jag kan bli gravid, det kan inte bli manlig. Så det är skillnad mellan mig som kvinna, jag som kvinna och min man som är man. Och sen att jag fick amma min dotter, det var också en sak som så här, ja, stärkte mig i att jag är en kvinna. Så jag kan göra någonting som män inte kan göra. Så jag blev ju i själva mitt giftermål så blev jag läkt ifrån det här, den här könsdysforin som jag hade. Och den här kunskapen som jag har, den är så stark, den sitter så djupt inom mig att
när föräldern kom fram till mig och sa säg hen till mitt barn. Jag har aldrig stött på det tidigare, men när föräldern kom fram, det var någonting som, det var något i mitt undermedvetna som bara, jag kände så här att nej, det här kommer jag förvirra det här barnet. Så det sitter så djupt inom mig. Jag tror att det är det som gör att vissa kristna inte förstår riktigt, att de tänker att nej, men det här barnet kommer växa upp och inte tänka så mycket kring det, utan de kommer fatta själva. Men det gör de inte. Barn lär sig av vuxna. Barn är, alltså vi är deras förebilder. Det vi säger till dem, om vi säger att jultomten finns, då kommer barnen tro på det. Om vi säger att barnet är en pojke fast egentligen är en flicka, då kommer barnet tro på det. Så man kan inte säga att barnet växer upp och fattar det själv, utan de lyssnar och tror på vad vi vuxna säger. Thank you, Father.